Na kjera, ekki mér líka kannski. Ekki til mér. Nei, hvað það gerum við að gegg? Ok. Omelett istället. Jag lagar det. Kan jag inte snurra? Vad? Du har sett det där Youtube. Har du gett i så där? Ja. Vad var det efter det? Var det bara himla kul? Nej. Var sånt som har sett och skrivit? Nej, nej, jag vet inte. Är nog helt